Då ska jag ange en primitiv funktion till den här. Så jag skriver stora f av x. Och så tänker jag, vad är det jag deriverat som ger då 6x upphöjt till 5? Ja, det måste vara, den här ska ju öka med ett steg. Så det blir x upphöjt till 6 här. Och när jag deriverar den här så kommer 6an ner. Då får jag den och så minskar den med 1. Så då får jag 5an. Sen blir det plus och 7. Det måste ha kommit från 7x. Sådär.